God morgon allesammans och välkomna till en ny vlogg. Jag har än en gång på mig. Jag hoppas att det inte blåser för mycket. Alltså mikrofonen på den här kameran är så himla dålig. Jag har på mig flytväst för att idag ska jag ta mig an nästa vattensport. Alltså herregud, först testade jag paddla kajak, sen testade jag SUP, sen var vi ute och rodde med ekan och idag så ska jag åka vattenskoter. Oh my god, det här kommer bli så kul. Vi har hyrt varsin vattenskoter och de står där. Nu startar jag. Läskigare, men jag trodde att det går jättefort. Och Anders är helt galen. Han har ingen respekt för att det blåser. Och alltså, ser ni vilka vågor det är? Det här är ju jätteläskigt. Nu är vi i den här kanalen där vi paddlade stand-up paddle och kajak förut. Min snippa vibrerar nu efter att ha suttit på den där. Det där var så kul. Jag måste verkligen rekommendera er som inte har testat att åka vattenskoter tidigare att göra det. Ja, älskling, 18 års gräns. Är det det? Ja, om du tar målman så är det 16. Målman. Målman. Skalman. Skalman. Jag har åkt en gång tidigare i Spanien, en gång tidigare i Australien och en gång i Nya Zeeland. Så att jag har kört tidigare, men det var ju 10 år sedan liksom. Det var väldigt, väldigt kul att göra det här i Stockholm för att när jag har gjort det utomlands då har det varit så här att man får göra det typ en kvart och så bara åker man ut och så är det jättehöga vågor och sen åker man tillbaks. Men att verkligen få ta sin tid och åka som vi åkte liksom bort runt Kungsholmen, alltså det var jättekul. Men man kan ju säga så här, man var ju verkligen hatad. Gud. Det känns som att när vi åkte, när vi paddlade kajak, då var man liksom lite muppig, typ alla vinkade, tjena tjena. Och så när man gjorde sån här paddleboard, då skrattade ju alla och bara hahaha. När man kom på jetski, alltså folk kollade så argt på en, fast man inte ens körde för fort. Ja, men det var konstigt. Men det har stått, alltså särskilt typ i Kungsholmsposten och sånt där, så har det ju stått inte så bra grejer om jetskis och sånt där. Folk gillar dem inte. Kör lite fort. Ja. Nu är vi helt plötsligt på Sushikungen heter det, ligger i Kungens kurva. Vi åkte hit för att det är här i Kungens kurva som Ikea ligger. Och när jag var på Ikea förra veckan när jag vloggade så hittade jag ett skåp som jag tyckte var himla fint alltså. Så jag tänkte att efter att vi har käkat så ska vi åka och plocka upp de där två skåpen. Plus att jag vill åka in på en butik som heter Chili. Alltså mitt hår är så dåligt idag. Butiken Chili, för att jag skulle vilja köpa en korg som jag ska lägga en filt i. Här är den här butiken Chili. Jag vet inte ifall den finns på andra platser i Sverige. Jag tror det, men jag är osäker. Här ska jag leta efter en korg. Den här butiken var inte bra. Jag har fått med att den var mycket bättre förut. Det känns som att det bara är massa soffor, några sängar och mattor nu. Okej, vi åker till Ikea istället. Det är så mycket folk här inne. Jag förstår inte. Den här lilla lådan har jag köpt. Eller inte ännu, men Anders har tagit den. För den ska jag ha på ett hyllplan i min garderob. Nej men gud, oh my god, vad söt. Jag orkar inte. Jag tittar på dig. Anders tyckte att den här var snyggare så att jag tar den istället. Den ska stå längst ner i min nya hylla i garderoben. Den där med massor av hyllplan, lackhyllan. För att där jag tänkte att jag ska ha lite hårspray och sånt där. Så att jag brukar sitta och fixa håret framför den spegeln. Oh, vad ska man göra med den här? Lätt att öppna för att dekorera genom att dra ut. Vad ska man med den där till? Annars här. Jag vet inte vad som hände, men efter Ikea så kom vi hem och jag blev så slut. Så jag bara slängde mig i sängen, eller först bytte jag om till myskläder. Här är ett litet snöre som hänger. Bytte till myskläder och sen så la jag mig här och har kollat på en dokumentär i sängen.
och varit så här nära på att somna. Men jag har verkligen så här försökt att hålla mig vaken, för att ifall jag somnar nu mitt på dagen så kommer det så himla svårt att somna ikväll. Så jag har legat här och bara vilat. Det har varit jätteskönt. Och det har börjat regna ut också. Jag vet inte varför jag är så glad över det, för det är inte alls roligt. Men däremot så är jag väldigt glad över att vi hann åka vattenskoten eller jetski innan det började regna. För tänk er vad tråkigt det hade varit ifall det regnade. Kallt i alla fall. För det var ganska kallt att åka som det var för oss. När det stängde upp massa vatten och så blåste det mycket och sånt där. Men ja, det hade varit ännu värre ifall det hade regnat också. Jag känner att jag har fått lite energi nu. Jag har publicerat dagens video. Jag har bloggat. Och nu så tänkte jag att vi ska åka och handla lite mat. Vet ni vad jag ska göra imorgon? Då är det dags att fylla i ögonbrynen igen. Alltså, jag har ju tatuerat dem. Och efter x antal veckor, jag vet inte hur många veckor det har gått, så ska man fylla i igen. Och imorgon är det dags. Och det gjorde så ont första gången. Men det har hållit sjukt bra. Jag vet inte om det syns i det här ljuset, men det har hållit jättebra. Jag är supernöjd. Så att det är värt det. Och vilka vader. Och jäklar, damn boy. Damn. Kolla vilken gullig. Hörlurar med en tiara på. Vad är det jag ser? Är det inte bästsäljaren Tetsi? Gurkis. Ta två. Och jag vill ha spenat. Jag vill köpa den här spenaten. Men jag hittar fasen alltid larver i. Alltså det är så sjukt. Men jag, just det här, Icas egna ekologiska spenat. Så ofta larver i påsen. Fan, jag gick i potatis tror jag. Det här är mina favoritäpplen. Pink Lady. Inte bara för namnet, utan för att, eller inte alls för namnet, utan för att de här är jättegoda. Tre såna. Vart är min pojkvän? Där. Här gillar jag. Jag är sån som snöar in på mat så himla mycket. Det är som nu, jag älskar att äta de där burgarna och massa spenat och böngroddar. Och då kan jag äta det till lunch och middag varje dag i 2 veckor och sen kan jag aldrig mer äta. Alltså jag blir så där. Men gud, vet ni vad som händer då? När jag och Anders står i kassan och kassörskan håller på att blippa varorna, så inser vi att båda två har glömt kortet hemma. Alltså vi hade inga pengar. Men en kille som stod och packade sina varor, han hörde att Anders frågade kassörskan ifall man kunde swisha till Ica. Och då så sa han så här: men ni kan swisha mig så kan jag betala åt er bara. Och det var så himla snällt alltså. För att jag vet hur lätt det är. Alltså, man skulle kunna överhöra något sånt där. Men det är så lätt att bara packa sina varor och gå hem. Men vi var verkligen jättetacksamma över att han hjälpte. För att annars hade vi behövt åka hem och hämta kortet och åka tillbaka och sånt där. Så det var ju supergulligt. Ja, supertrevlig kille. Ja, det var han. Vi åt så himla sen lunch. Så jag tror att jag bara kommer äta hummus och morötter till middag. Medan jag kollar på YouTube. Vem vet, jag kanske käkar de där blåbären också. Och tar någonting annat. Men jag ska nog inte laga någon middag som Anders gör till sig. Jag frågade precis Anders hur hans drömkväll hade sett ut. Alltså ikväll. Vad kan vi göra för att den här kvällen ska bli så mysig och härlig som möjligt. Och Anders svarade att det han helst vill är att bara ligga och skeda utan någon kamera. Så jag tänkte att jag ska ge honom det. Jag ska ta en dusch och borsta tänderna och sen ska vi ligga och skeda hela kvällen utan någon kamera. Så jag avslutar, åh jävlar vad det Oscar nu. Det blixtrar och Oscar och spärregnar ute nu. Det är mysigt så det kommer bli perfekt sked, eller det är perfekt skedväder. Okej, tack snälla ni som har tittat ända till slutet. Jag hoppas att ni har en jättefin dag. Vi ses igen på torsdag. Mm.